Straw, the foundation for all ambitious craftsmen, with climate-friendly alternatives for a better tomorrow, today. Look for the orange logo. Ja, intressant. Mm. Men nu ska vi gå vidare till Kristoffer. Kundens svårfattade beslut. Ja, en kund som har en förmåga att dra ut på sitt tänkande ut i det, så det blir ett irritationsmoment. Ja, mm. Sådana personer känner man igen ibland. Mm. Nu tittade jag på dig, det var inte det som var meningen. Visst, absolut. Nej, men jag har kompisar som... Ja, jag förstår vad du menar. Mm. Ja, tänk dig då att du vill ha ett beslut. Så här, du kanske står och har... Du som är gammal målare då, att du har målat en vägg. Och så vill du veta, duger den här kulören på väggen? Skicka ett sms, skicka bilder. Men du får inget svar direkt. Nej. Sen kan du dröja till att du har åkt hem. Så kan du ringa. Och så får du höra i telefon där någon säger, tja, du... Du, jag tror att vi ska ta en annan kulör. Och bara suga på läppen hela tiden. Vid varje beslutstänk, då börjar han suga på läppen. Ja. Under läppen. Den försvinner liksom som ett svart hål in i munnen. Liksom. Kan du inte... Så det var allt möjligt. Och vad var det för jobb ni skulle göra? Började med att jag la ett... Hela bottenplan var med furgolv. Mm. Och då var det först att de ville... De skulle köpa golvet själva. Mm. Visst, så kan det vara, för att de ville spara pengar, handlar om. Ringer mig när jag är på ett annat jobb och säger, du, budkillen kommer med golvet. Mm. Jag hinner inte åka ner. Han är där om en halvtimme. Ja, ja, jag är fem minuter bort, så jag tar det då. Ja. Kommer en lastbil och undrar, var är trucken? Nej. Mm-hmm. Då är det ju en stor så här, 24 meter lång lastbil som kommer med ett golvpaket på en pall. Liksom. På pall? Ja. Mm. Oj, oj, oj. Okej, vad gjorde du då? Det var ju bara att stå och handlasta. Nej. Det måste ta sin tid. Ja, det gjorde ju det. Chaffisen var så här, men jag har ett stopp till, så att det är ingen jättestress. Men jag hjälper dig, så vi kommer härifrån. Jävlar. Gud, det hade de valt. Ja, och sen kunde det så här... När man lagt det där golvet så bara, men jag vill ha så här, det ska se gammalt ut. Jag vill ha en sån här ram runt i rummen. Ja, okej, det fixar vi. Så börjar man och så bara, jag vill att den här ramen, den ska gå in i alla rum. I alla dörrhål ska den gå vidare och det ska läggas. Åh, fy fan. Ja, det sa jag också i huvudet. Alltså så här, det vill inte jag lägga, för det är furugolv har en förmåga att röra sig med tiden och då just kommer det bli jättemycket sprickor överallt. Ja. Mm. Så, nej, där vi sätter, det kan få i varje rum, men inte, jag vill inte gå, det tar ju mig flera timmar och bara, eller flera dagar att bara lösa det liksom. Ja. Ja, okej, men då gör det i varje rum då. Bra, tack. Och så köket där. Jag vet inte om jag ska spara de stommarna eller om vi ska köpa nya. Okej, men vi spar dem då, så bär jag ner dem i gillestugan liksom, ner i källaren, så jag kan fortsätta lägga i köket. Mm. Ja, så håller man på att börja lägga där. Sen dagen efter, då har han plockat upp allt och ställt upp det som de vill ha, alla stommar. Mm. Då står det där i köket. Och så här, alltså får man ett sms när man kommer dit. Typ 9 för att sms, för jag får ju bära ner allting igen. Men då har jag ju fotat allt som tur är, för jag förstår ju att det här ska de ju, de vill ha det så här troligen. Mm. Så får jag ett sms. Du har inte flyttat på möblerna va? Eller skåpen? För jag har inte fotat dem. Nej, men då har man ju ställt upp liksom, det här köket med de gamla stommarna. Så här vill vi att det ska se ut. Ja, men du hade ju fotat. Jag fotar ju som tur var. Ja, men jag har fotat, så jag skickar dem till dig. Ja, jättebra. Jag ska göra en ritning på det här. Ja. Vi funderar på en grej. Så skickar de en bild från någon sån här, vad heter det, gård och slott, det är någon sån tidning. Oh. Skulle du kunna lägga golvet så här? Och så är det en bild från typ ett golv från 1700-talet som var så naturligt så här, krympt isär och det är fint med springor och grejer. Mm. Nej. Vänta ett år, två år, så ser det ut sådär. Vänta 100 år. Ja, men liksom, jag tänker inte lägga det så, för då kommer det ligga lösa brädor över hela golvet. Ja, okej då. Ja, men det blir bra.
Just det, vi ska sätta in en kamin här i vardagsrummet. Så du behöver, du får ju en fris där den ska vara. Var ska den vara? Fuck. Vi har inte bestämt var det ska vara än. Det här är okej. Vad, hade de ingen plan innan de tar dit det? Eller? Ja, men det var verkligen lite så här att ha fått. Egentligen så letar de efter en sommarstuga, men då hittar de en villa och sen, ja. Ja. Så vart det som det vart. Det var jobbigt. Och sen kunde det ringas. Ja, de var ju alltid nöjda med jobben och de pröjde sig liksom. Så att man kände att det vart lite som ett så här, nästa jobb så säger jag nog nej när de ringer. Och så hör de av sig. Kan du komma imorgon och sätta in ett fönster? Nej, men jag har inte tid. Jag har tid om ett halvår. Höll man på så här för att försöka ändå lite snällt säga att... Ja. Men då väntar de ett halvår, så skickar de ett nytt sms. Okej. Ja, okej, okay. Ja, okay, jag får väl åka dit då. Men hur slutar allt det här nu då? Är du klar? Är du fortfarande där? Ja, nej. Jag slutförde ju alla jobb. Ja. Och sen har det inte blivit så mycket fler hos den. För att just det här, jag klarar inte av den här... resultatet av besluten eller tänket liksom. Nej. Det blir ett sån här... vad ska man säga... krutstubin som börjar liksom direkt när jag hör det liksom.